Tjenare, Gustav här från Jävligt gott. Idag så ska vi laga vegansk husmanskost och inte vilken husmanskost som helst, utan vi ska ge husmanskostens drottning. Vi ska göra en smörgåstårta. Right, hörni. Smörgåstårta. Jag ska ärligt talat säga att jag har inte ätit jättemånga smörgåstårtor i mitt liv. Jag kommer inte från en sån här smörgåstårtefamilj. Men jag vet att många av er gör det och har ätit och verkligen älskar smörgåstårta. Och därför känns det så otroligt viktigt att vi tar med oss den här fantastiska svenska traditionen in i det nya växtbaserade framtiden och samhället. För det är faktiskt väldigt lätt att göra en växtbaserad smörgåstårta. Nu för tiden finns ju så fantastiskt bra växtbaserade mejeriprodukter. Då är de ju inte kanske mejeriprodukter, men ni fattar. Och vi kommer använda flera av dem i den här rätten. Vi kommer använda vegansk majonnäs. Vi kommer använda gräddfil eller yoghurt. Det gräddfil och yoghurt i det växtbaserade köket flyter lätt in i varandra. Och vi kommer använda sån här färskost som vi kommer täcka hela godheten med. Och tillsammans med orange och svart tångrom och lite andra goda kryddor kommer det här bli liksom väldigt likt faktiskt. Jag hoppas verkligen att ni kommer kunna ta med den här rätten och använda den när ni firar midsommar och studenten här nu framöver. Hoppas verkligen att alla studenter där hemma ändå får möjlighet att fira, även om det är coronatider och mycket ställs in och allt möjligt. Så även om du bara firar med dina närmsta hemma, så hoppas jag att det blir finemang och att den här smörgåstårtan kan hjälpa att raise the bar för indulgence, eller vad man nu säger. Det här är ju faktiskt sista avsnittet på den här säsongen och serien med vegansk husmanskost. Jag hoppas att ni har haft intressant och kul och lärt er en massa. Jag har tyckt att det varit väldigt roligt att få dela med mig av alla mina tankar och små tips och tricks och visa er de här rätterna. Och om det är så att ni vill ha fler tips och tricks i den här stilen, så finns ju min kokbok, vegansk husmanskost, där alla de här rätterna kommer ifrån. Och förhoppningsvis så ses vi här snart igen. Men med det sagt så ska vi börja laga mat. Och den här gången kommer det ju vara lite annorlunda än från tidigare gånger. För det här är ju en kall maträtt. Så vi ska inte alls köra någon spis eller spisplatta eller något sånt där. Vi ska hacka och vi ska röra och vi ska bygga för glatta livet. Så att, jag tänker att vi kör igång och börjar snacka om våra röror. Ja, för att tala om röror. Det ska ju vara en massa olika röror i en smörgåstårta. Det är det som ger hela grejen. Och jag har tagit mina tre av mina favoritröror och stoppat in i den här. Du kan ju självklart liksom höfta och improvisera helt utifrån hur du själv brukar göra din smörgåstårta utifrån de här ramarna som jag ger dig. Men det här är mitt tips. Men som sagt, jag är ingen stor smörgåstårtexpert. Så att det kan vara så att någon av de här rörorna skulle du vilja byta ut. Men med det sagt, det här är mina röror. Vi ska göra skagenröra. Eller enkel skagenröra. Jag har ett jättesmarrigt recept på den som har varit en poppis på bloggen jättelänge. Där vi blandar tångrom, dill, citron, fänkål. Men det kommer jag inte göra här. Det är en liten touch som jag brukar ha. Men nu kommer jag använda gurka istället för att liksom ge lite krisp till det hela. Och vanligtvis brukar jag ha tofu i den, men nu vill vi bara ha en kräm, så då struntar vi det. Så det kommer vara majonnäs, tångrom, dill, citron, gurka och lite rödlök. Sen ska vi göra en variant på en rökig pepparrots rucola-röra som är supergod. Jag tog fram den här för ett tag sedan när jag liksom skulle göra, ni vet, renklämmor. Men tyckte att den röran blev så rackarns god, så den fick ta sig in även här. Och sist ska vi göra en äggkräm, fast utan ägg då såklart. Och för att kunna göra det så använder vi det här som är fantastisk råvara. Det kallas för svart salt och smakar helt enkelt svavel. Och det visar sig att ägg smakar svavel. Det visste inte jag innan, men nu vet du det. Nu vet jag det. Så det ska vi göra. Och sen ska vi täcka det här med en röra med då både majonnäs, gräddfil och cream cheese. Hur smarrigt som helst. Men nog snack. Nu ska vi börja laga mat.
Sådär då. Då var den här klar. Blev ganska nice. Man måste alltid komma ihåg att smaka av, vilket vi gör. Mm. Sen behöver du mer citron, mer salt. Men jag tycker det var bra. Det som ger den karaktäristiska liksom skagensmaken i det här är just kombinationen av tångrom, dill och citron. Så att det är där som du vill säga, om det inte smakar skagenaktigt, då är det någon av dem som du vill ha mer av. Men med det sagt, så nu ska vi slänga oss på nästa röra. Jag tänkte att vi ska göra den här med rucola, rökt tofu och pepparrot. Också väldigt enkelt. Det du gör är att vi ska riva den rökta tofun. Den har en väldigt mild rökt smak och väldigt fast konsistens och går fint att riva med rivjärn. Så kommer vi blanda det med pepparrot från tub, rucola, lite crème fraîche, salt, peppar och lite citron. Väldigt enkelt. För att förstärka röksmaken från tofun lite så har vi lite rökarom, liquid smoke. Så då. Titta, då får man en så här tjock och fin och krämig röra. Vi ska som vanligt smaka av. Jag är lite nojig för att jag kanske hade lite för mycket rökarom. Är det så att du skulle råka ha i för mycket rökarom, som ju då är ganska bäsk, så kan det vara en idé att ha lite mer syra och lite mer socker i. För socker och syra balanserar bäskan. Så vi ska smaka av och se vad vi tycker. Nej, jag tycker det blev jättebra. Och viktigt här. Du var modig med pepparroten. Du såg, jag hade ju ganska mycket. För du vill ju att den här pepparrotsmaken ska komma igenom. Och så kommer röken där. Och det är lite bäskt och lite, liksom, lite bittert. Vilket är super nice tillsammans med liksom de här andra smakerna. Ja, nog med det. Vi ska göra den tredje röran. Vi ska göra äggkrämen. Superkul grej. Det här måste du liksom ha i din repertoar som vegan, skulle jag säga. Vi kommer basera den på majonnäs den här gången. För jag vill att den ska vara liksom fet och krämig och liksom majonnäs och ägg känns som att det går ihop. Och sen kommer vi för smakens skull använda som sagt det svarta saltet som smakar svavel, vilket tydligen smakar äggula. Så kommer vi använda lite gurkmeja för färgen. Men viktigt här, kom ihåg det att ha inte för mycket, för gurkmejan gör liksom att det blir gulare med tiden. Så ju längre den får ligga och dra, desto gulare kommer det bli. Så ska vi lite näringsjäst. Den här används väldigt ofta för att göra, jag använder den i cashewnötsparmesanen i köttfärssåsreceptet till exempel. Och då ger den ostighet, men i liten utsträckning så ger den umami till såna här röror. Och sen för att ge då själva äggtexturen till den här. För vi vill att det ska kännas lite som så här kokt ägg i majonnäs. Lite så, tänk den tanken. Då kommer vi smula isär vanlig fast naturell tofu som när den smulas med händerna får en konsistens som inte är för olik liksom scrambled eggs eller äggröra. Då så hörni, här är vår äggröra klar. Titta, den ser ganska äggrörig ut tycker jag. Men vi ska ta och smaka av den här, superviktigt. För just balansen mellan mängden salt och peppar och svart salt är ju superviktig här. Och det svarta saltet är otroligt potent. Du vill inte ha för mycket för då kommer det här smaka, sluta smaka ägg och börja smaka någonting väldigt otrevligt med svavel. Så att ta lite som jag tog där alldeles nyss som ni såg och sen så kryddar du uppåt om det behövs mer. Ja, jättebra. Mer så ska vi inte ha. Mm, fascinerande. Nu har vi klart våra tre röror. Nu ska vi skära kanten av brödet.
Och sen ska vi blanda ihop de här tre med lite salt och peppar som blir liksom det som vi har på utsidan. Vi ska skära lite snygga grönsaker här på toppen. Ja, det kommer bli hur bra som helst. Men vi börjar med att hoppa på och skära våra brödkanter och blanda ihop vår topping. Jag vispar den här nu så att crème fraîchen och framförallt färskosten ska lösa upp sig allting. Då har vi skurit kanterna av våra brödskivor. Kanterna som är över förresten, som blir ganska mycket. De här funkar hur bra som helst, bara låta oss här. Låt dem ligga och torka över natten. Och sen så kör du dem i en så här blender eller någonting. Och sen blir det så här. Ja, de blir inte nötter, utan de blir... Så, ströbröd. Då har du hemma gjort pankoströbröd. Hur bra som helst. Superbilligt. Och minskar matsvinn. Med det sagt, nu ska ni få se ett snyggt collage över hur jag gör mitt bästa för att göra en så snygg smörgåstårta. Ja, god kommer den bli i alla fall. Som möjligt. Ha det bra. Eller, ha det bra. Fan säger jag. Ja. Nu får ni se. Tänk om jag ramlar nu. Vad är det för film? Titta! Vad fint det blev. Jag blev väldigt nöjd med den här. Vi ska ta och skära upp en bit och sen ska vi ta och smaka. Innan vi gör det så vill jag tacka er så otroligt mycket för att ni tagit tiden och tittat på de här avsnitten under de här veckorna. Jag hoppas att du har känt dig lite inspirerad att laga lite mer växtbaserad vegansk husmanskost. För det är fullt möjligt. Om det är någonting jag verkligen vill liksom skicka med till dem som ser de här avsnitten är att du måste inte välja mellan att äta gott och att äta hållbart. Du kan både äta gott och göra gott samtidigt. Det finns inga gränser. Vi ska ta och smaka på den här, se hur det blir. Vill ni ha fler recept så finns det i min kokbok, Vegansk husmanskost. Det finns en blogg, den heter Jävligt gott. Vi ses någonstans där ute i eten. Ja, det ser ganska nice ut. Den kommer ju sätta till sig ännu mer när den här får stå. Det är verkligen rekommenderat att du gör allting utöver toppingen dagen innan. Men alltså, det här var ju inte fyskan, eller hur? Då ska vi smaka. Emil, du ska få din egen bit. Och ni får ha det så fantastiskt fint tills vi ses nästa gång. Här har vi en gaffel. Jäklar, man kommer bli mätt på den här alltså. Det kan jag säga. Verkligen. Hur äter man en sån här? Jag vet inte alltså, men jag är väldigt hungrig så jag bara kör. Ja, det är bara kör. Vitt bröd och majonnäs. Det är mat, det är också. Grejer, alltså. Det är grejer. Det var det. It's a wrap. Gött.